Hej och välkommen till oss, familjen Lindbom och... Ja. Ja, vad ska man kalla det här för? Vi har spårat ur totalt video. Typ. Nej, men det är så här. Sara har alltid tjatat om att, kan inte du sminka mig? Och då tyckte jag att, jo det kan jag göra nu. Ja, idag ska vi göra det. Mm. Kan man få, jag har ju... Där har ni foundation. Ja, jag har ju inte mycket med smink. Jag vet inte vad det är. En borste. En borste? Man borta håret med. Ja. Nej, jag har ju inte så mycket smink. Så jag har lite mascara och några skugga. Det är för någonting. Läpp. Jaha. Vad är det där? Mascara. Jaha. Jag vet inte vad grejer är för någonting. Jag har inte en aning. Jag har fått helt fria händer också. Mm. Så går vi jättesnätt efteråt. Mm. Men vi ska ta och köra igång det här nu. Mm. Så att ni kommer få se Sara i bild. Och kommer ni få se alltihopa. Yes. Medan jag gör det. Då slipper jag sitta så här hela videon. Jag orkar inte. Så i alla fall, här har vi Sara. Här är jag då. Ja, här har vi då min Sara. Och Sara har nu kommit till den insikten i att hon vill ha lite hjälp med att framställa sin hy lite finare. Ja. Mm. Jag vill gärna lite foundation på mig. Du har lite foundation. Då tar vi den här då. Det här är en jättebra. Det är en suttirut smuttitut läpsyl. Nej, inte läpsyl. Läpsyl är det ju inte. Foundation. Foundation då. Och den har man mest för att liksom ta bort gammalt hårstrå på borsten då. Och det är den här borsten. Det är en tvåtumspensel. Det är jättebra att ha. Det är absolut det bästa. Mm. Jag rekommenderar det. Finns på Colorama att köpa. Colorama. Så att det vi gör då. Det är liksom att man lägger på så här. Rätt så bra. Med liksom. Jag skulle fånga en handduk här. Ja, men det får vi ta sen. Man lägger på rätt så rejält. För att det måste suga åt sig i liksom ansiktsnerverna. Måste liksom få jobba lite mer. Men jag kan tvätta det med byxor sen. Vänta, för att ta bort den här. Har du någon... Ja, just det. Jag måste ta bort nosen också. Nosen? Ja, för Sara har blivit tjur. Och sen tar man ju penseln. Köp på Colorama. Och sen så målar man liksom så här mera. Så här. Det är liksom... Det är liksom... Gärna, och mycket så här runt ögonbrynen kan man ta också, slipper man se dem. Ögonbrynen är alldeles så fint. Så, titta vad fint det blir. Du känner verkligen så här hur liksom... Kladdet där. Hur liksom näsnerverna nu verkligen får arbeta här ordentligt så här. Det är jättebra kamouflagefärg det här också. Det är skitbra. Det kan du ju tänka på om vi ska ut och kriga eller någonting liksom. Då kan du ta foundation som kamouflagefärg. Jag känner knappt igen arenan. Den har ju nästan försvunnit för mig. Jag är ju... Så. Så, det är jättefint. Nu, ja gud vad söt du blev. Herre jösses, vad fin du vart idag. Men oj, jag glömde mitt papper där borta. Den kan vi lägga där. Så. Sen har vi lagt på lite för mycket. Så jag måste hämta lite papper. Vänta lite, gott folk. Jag glömde mitt papper. Jag är snygg. Ja, det har varit skitbra. Men jag har foundation överallt, känner jag. Ja, det ska man ha. Det är jättebra för hy. Hela handen skulle jag. Så, jag tar med mig pappersrullen och kommer. Jag råkar visst lägga lite grann på fel ställe. Så, då kan du torka dig. Det är lika bra liksom att lägga på mycket på en gång. För att annars så blir det liksom att det försvinner liksom bort så mycket. Så ansiktet suger åt sig så mycket. Så att ni har så mycket porer i ansiktet. Så där liksom sjunker det in då i nerverna. Kan jag få ta bort läpparna? Ja, ta bort läpparna och så vid ögonen. Och tänk på att inte stoppa för mycket i näsan, för då får luktnerverna jobba alldeles för mycket. Alltså, tussilagos suturutsus. Så att ni tänker på att inte jobba för mycket med det. Nu dricker jag kaffe här, för nu är det paus nämligen här lite grann. Där måste jobba in sig. A few moments later. Då tar vi
Sminkborsten här. Nu förstör jag säkert hennes smink för flera tusen kronor också. Men då köper jag bara nytt. Vad har jag gett mig på? Ja, och så blundar vi. Så, vad fint. Jag tänkte vi gå med Marilyn Manson-stilen här. Jag vet inte så vet hur jag ser ut. För den är finast. Han gör ganska bra musik. Han gör ganska bra musik också faktiskt där med den här. Men det här är jätte det här gud vilken skönhet eller så. Skönhet det blir. Det blir som vanhet ungefär. Skönhet. Jag tror du ska vara seriös med. Men ja. Du vet ju vad du är gift med. Ja. Mm. Jag vet ju det. Ni ska aldrig släppa det. Jag skyddar tröjan om ni undrar vad jag gör. Ja. Det är bra det. Så. Så där. Nu så. Det här skulle ju kunna gå till jobbet. Det skulle vara skitsnäckligt. Nu skulle det vara slag på gamlingarna. Ja, då bör, då, nej, då får du inte göra för då har du inget jobb kvar. Nej, så där. Det är snart klart. Så, jag är alldeles snart färdigt här. Det här är nästan som Vincent skulle kunna göra. Det hade varit roligt. Så att lillgrabben håller på. Så, nu är vi färdiga. Gud alltså. Vill ni se min turtles? Jag har gjort en turtles. Hon är jättesöt. Hon ser ut som Marilyn Manson. Han ser ut så där ibland. Mm, känner mig så vacker. Gud, du har förstört hela din borste här. Nej, skitsamma. Jag köper det. Så, då måste vi ju ha lite... smink över hela bordet. Ja, det har vi också. Vi måste ha lite mascara också. Mm. Jag kanske inte behöver skaka dem här. Nej, för nu är det på slut. Ja. Vi köper ny mascara då, när det står slut. Det ser ut som en jävla disksvamp. Det här var det inte mycket. Nej, men det finns. Och gräva. Så. Nej, men det finns. Det luktar illa i alla fall. Så, alltså, det här vill jag nästan göra själv. Nej, men, det här gör vi inte. Men du är inte försiktig. Jo, det är ju ögat. Det är ju försiktig ögat. Inte det. Där ska vi ta. Jag kan ju skada dig. Var det blinkar mycket? Ja, jag skulle göra det själv. Nej. Kan inte jag få sminka dig någon? Nej, för jag tog inte smink. Men. Då kommer ni se en röd Gabriel efter en stund. Ja. Nej, jag kan bli jättesjuk så inte därför. Jag tog inte smink. Säg. Nej, det är på riktigt faktiskt. Jag har haft smink. Alltså, två mascaror. Två mascaror? Så, vi behöver inte ta på alldeles så mycket där. Så, jag tycker ändå du är väldigt, väldigt vacker. Mm, så har du läppglans på. Mm, så har vi lite läppglans här då. Och det här är ett... Milano Kloss. Det är byggt av klossar. Det står så kloss då. Mm. Mm. Det här är rosa. Men om du vänder på den. Men alltså. Gabriel 3 år kan inte alls använda. Vadå så? Men åh gud. Där har du. Ja. Ja. Det är inte mer än sådär. Men det, vad lite. Det räcker. Jag säger ditt ge. Nej, jag har faktiskt sett när Sara gör. Så det här är nästan proffs på. Oj, förlåt.
Så. Gud vad tjusig du blev. Är jag klar? Nu är du klar. Så här blev jag då. Vad tycker ni? Visst vart hon fin? Jag är alldeles jättestolt över min ansiktsmålning på henne. Hon är blandning mellan skönhet, lergubbe och Marilyn Manson. Mm. Och svensk soldat i Kosovo. Och de har så här med på sidan och så. Ska jag få göra streck också? Streck. Och de svarta så här. Ja. De har ju amerikansk bett och amerikansk fotboll. Ja, nej men... det här var ju en liten rolig grej. Mm. Såhär kan det gå när man släpper korren eller? Ja! Hon skulle... har ju smink överallt. Ja, hon har smink överallt. Hon får gå och duscha. Ja. Så här är det ibland. Ja. När man har lite att göra. Då gör man såna här tokiga grejer istället. Mm. Så... vill du att du ska fortsätta sminka i framtiden? Ja, någon seriös sminkning kan du väl försöka göra någon gång? Nej. Jo. Okej då. Någon gång i framtiden. Vill du se seriös sminkning så skriv det i kommentarerna. Så glöm inte bort att lämna tumme upp. Snäll liten kommentar. Lämna gärna prenumeration på vår kanal. Mm. Glöm inte bort att vara rädd av honom. Ja, annars ska jag sminka sådär. Ha det bra. Hej då.